En del Djurgårdssupportrar som har tagit sig ut till Västerort i Stockholm. Då är vi igång. Perro får inte fram passningen. Bergström istället då för Djurgården. Kortlinjen, inlägget är intressant och det är mål. Vi har 1-0 och det är Johansson som gör det. Drömstart för Djurgården. Inte ens 5 minuter på klockan förrän Djurgården gör 1-0. Stina-Lisa Johansson är det som nickar in ett perfekt inlägg från Bergström. Lilja löper, Daud är det som får bollen. Lilja finns med där, man väljer att lyfta in den mot Hed och det är Lindvall. Ja, det är inte så dumt. Bergström, Daud finns där inne, Hed finns på andra sidan och det är inte långt från att det är först ett självmål. Sen är det Daud och sen är det räddning ifrån Persson. Ja, det är på Bergströms kant det ska hända. Lyftet in. Ja, bortre ytan och det är jätteräddning ifrån Björklund. Ja, de är farliga på sina fasta. Ström hittar Johansson. Är som försöker vända bort sin spelare. Hittar in mot Lindvall. Lindvall skjuter. Stolpen. Och så är det boll mot Johansson. Johansson. Vi försöker utmana Hed. Och lite hjälp här. Det är Hjelm som lyfter in den. Och så här kan det bli någonting. Ja, det är boll. Hon gör det. Saga Svedman. Inhoppare. Tår in 1-1. Ja, men vad är det som sker? Ja, det kommer in en boll och till slut så kan Svedban peta in den där. Lite hönsgård i Djurgårdens försvar istället. Toivio, Valén. Valén, ska hon också göra mål? Inhoppare, använder vänstern och det där är inga mil bort. Johansson har med sig Mavete. Mavete är en offside-position, får hon hålla i den lite grann. Lindvall. Lindvall tillbaka till Johansson. Johansson har läge. Johansson, man vet det! Åh, herregud! Där måste hon kasta sig fram för att försöka stöta in den här. Lindvall, plan. Bergström sticker iväg. Väljer att spela in mot Almqvist. Almqvist kan hon hitta lite yta att operera på. Ja, väljer att testa skott och det är inte dumt och det går i mål! Det är Djurgårdens Almqvist som trycker in 2-1 från distans. Ja, det där kom från ingenstans och det såg inte helt otagbart ut. Tove Almqvist. Helt rätt att ta yta. Flytta till hela Djurgårdens. Kommer lyftet in, det är intressant boll in. Det ska och det är räddning från Björklund. Och där är det slut. Djurgården vinner det här ångestmötet. Ja, men ångest har det nog legat över hela matchen, men det som du säger, Claes, Djurgården har kämpat rejält. Tycker att de har haft merparten av matchen, hade chanser som jag tycker de borde ha.